Smart Art, som du hittar på infoga-fliken, är en väldigt fiffig funktion i PowerPoint som hjälper dig att göra en design. Det finns en mängd färdiga mallar för olika typer av designer. Men det som jag gillar allra bäst med Smart Art, det är att när jag har kommit så pass långt som jag kan komma med den färdiga mallen, då kan jag slå av Smart Art-funktionen och fortsätta jobba med det som individuella block. Jag ska visa hur jag använder Smart Art för att bygga upp en design för en poster på nolltid. Jag tar och väljer den här som heter enkel blocklista och så klickar jag OK. Och nu ser den inte så mycket ut för världen, men jag tar helt enkelt och förstorar upp den här rutan lite, för det är en fördel att jobba med den i lite större storlek. Sen ser du att det står text, text, text här och det står text, text, text där. Och den funkar egentligen så här att om jag skriver någonting i en ruta på det här viset, så kommer den texten att hamna i rutorna här. Nu är det ju ganska mycket text jag ska lägga in, så jag har förberett mig genom att skriva texterna i Word. Därför tar jag och raderar här. Så. I Word spelar det ingen roll hur jag har formaterat. Det som är viktigt är att allting ska vara på en ny rad, alltså rubrik och sen text och sen rubrik och sen text och så vidare. Och då kan jag ta och markera och kopiera all den här texten. Och sen ska jag klistra in den här i SmartArt-rutan. Jag högerklickar och väljer klistra in text. Och då ser du här att det som stod på en ny rad kommer i en ny ruta här. Men så vill jag ju egentligen inte ha det, utan jag vill ju att den här texten som hör till frågan ska hoppa in i frågans ruta. Och det fixar jag genom att markera texten eller bara klicka någonstans här och sen klicka på sänk. Och sen fortsätter jag med de andra. Och sen blev det en tom ruta över på slutet och det är för att jag har en tom punkt här. Så jag tar och klickar där och så trycker jag back på tangentbordet. Nu har jag mina fem textblock här. Och nu har Smart Art en trevlig funktion här för att ändra färger på textblocken. Jag klickar neråt här på fliken Smart Art Design. Och sen väljer jag en färgställning som jag gillar. Den var väl så där. Men finns det verkligen inga andra färger? Det är ju väldigt få färger här. Jo, det gör det. Men färgerna som är valbara på Smart Art, de beror på vilket färgschema som är valt för hela PowerPointen. Och färgschemat för hela PowerPointen, det väljer jag på fliken Design. Och sen ner här och färger. Och det här färgschemat gillar jag som heter Aspekt. Så det tar jag. Och skulle det nu vara någon ruta som jag inte blir nöjd med, till exempel den här Analys, så kan jag klicka på den och så väljer jag Smart Art Format och Figurfyllning. Och så kan jag ändra färgen för just den rutan. Det där tycker jag blir bättre. Sen gäller det att se till att jag har hela Smart Art-blocket markerat. Jag klickar på kanten av det. För nu vill jag fixa med teckensnitt och teckenstorlekar. Och lite grann kan jag fixa genom att helt enkelt dra ut Smart Art-blocket mera. Du ser att när jag gör Smart Art-blocket större så får jag också större text i rutorna därför att den anpassar sig efter hela blocket. Vill jag göra mera så går jag till startfliken och så kan jag till exempel byta teckensnitt. Och om jag vill så kan jag gå upp ytterligare i textstorlek. Sådär. Jag skulle också vilja ha fetstil på mina rubriker. Och då behöver jag ta en ruta i taget och så dubbelklickar jag på rubriken och väljer fetstil. Nu har jag kommit så långt som jag kan komma i själva smartarten. Jag skulle också vilja ha bort det här med att det är punktlista. Men för att få bort det så behöver jag jobba med det när det inte är smartartläge. Så då klickar jag en gång och sen gäller det att hitta så att jag klickar någonstans där jag inte har något block markerat. Och där kan jag högerklicka och välja konvertera till former. Och nu är inte det här Smart Art längre, utan nu är det här fem stycken grupperade textblock. Jag vill ta bort grupperingen också, för jag tycker nog det blir lättare att jobba utan gruppering. Så då tar jag ritverktyg format. Och här där det står gruppera så tar jag dela upp grupp. Och nu har jag fem stycken helt individuella block.
Och då kan jag ta ett block i taget och gå till startfliken och ta bort punktlista. Sen skulle jag vilja ha lite större marginaler, även om det just nu kommer att göra att texten inte får plats, men det ska jag fixa sen. Och då tänkte jag att då gör jag det på alla samtidigt, så då markerar jag alla blocken så här. Och sen väljer jag justera text och fler alternativ. Och då får jag upp här så att jag kan öka marginalerna. Jag tar och lägger 1 cm marginal i varje. Och sen skulle jag kunna börja möblera om dem så som jag vill ha dem. Den vill jag ha där och den vill jag ha där. Och bägge de här måste vara lite högre och då kan jag markera bägge igen. Jag klickar och drar över dem. Och så drar jag ner här så att jag får fram all text. Så någonting. Och den här skulle jag vilja ha så att den är en enda avlång. Och jag fortsätter att justera. Jag gör dem lite mindre. Så. Och så tar jag och plockar upp denna. Så där. Nu är jag rätt så nöjd. Och nu tycker jag det börjar bli dags att lägga in en bild här. Då går jag på infoga bilder. Letar upp bilden jag vill använda och väljer infoga. Och så placerar jag bilden så att den har sitt övre hörn där jag vill att övre hörnet ska vara. Och sen drar jag neråt i motstående diagonal så att jag får bredden rätt. Och sen vill jag beskära bildytan så att den inte täcker över texterna under här. Och då ser jag till att jag har bilden markerad och klickar på beskär. Och så kan jag bara fösa upp den undre delen dit. Och sen kan jag ta tag i själva bilden när jag har fyrriktad fil och fösa upp själva bilden. Och när det här är färdigt så klickar jag utanför. Och slutligen så tar jag och lägger in min rubrik. Det är för väl ett ganska snabbt sätt att göra en design för en poster. Lycka till!